Hej på er! Nu är det vår. Idag har sjöarna börjat skölja och det är så skönt. Kanske lite tidigt och ut och börja leta metvatten. Men jag ska faktiskt göra det idag. Ut och, vad säger man nu för tiden, scouta lite. Idvatten framförallt. Och jag har ett par stycken gamla som jag inte har fiskat på 20 år. Och så har jag några nya som jag tänkte ut och kolla lite på. Så, häng med! Min metersäsong startar alltid med idfiske. Och även om jag har en hel del fina idställen här runt knuten så har jag aldrig gjort någon seriös satsning på att leta upp nya potentiella storidvatten här på hemmaplan. Det tänkte jag råda bot på den här våren. Med massiv googling på allt från bloggar till inventeringsrapporter och Google Maps satellitkartor förstås, så har jag hittat några möjliga hotspots. Och nu är det dags att kolla upp dem. Som tur är hamnade påsken ju precis rätt i år. Och med familjen i fjällen kan jag lägga hela helgen på idarna. Planen är att kolla in vatten och metplatser dag 1. Och sen fiske resterande 3 dagar. Härligt! Jag mäskar upp de hotspots som verkar lovande. Jag kör i regnbågspellets och majs. Om det gör någon nytta eller inte, det kan ju vara frågan. Men det lär inte skada i alla fall. Skärgårdsiden är ju en riktig vårprimör som letar sig in mot kusterna tidigt för att invänta rätt vattentemperatur innan de vandrar upp i älvar, åar och bäckar för att leka. I mindre vatten kan det gå väldigt fort om det blir några dagar med rejäl vårvärme och det kan ibland vara svårt att hinna med att fiska på dem. Om temperaturen däremot håller sig på den måttligare sidan eller om man fiskar i större vattendrag, då blir lektiden mer utdragen och chansen att pricka rätt blir mycket större. Det är vår mina vänner, det är vår! Äntligen! Jag har suttit hårt in i år, men nu är den här. Och idpremiär, hoppas jag. Vi får se, det är lite tidigt, sjöarna skörde igår. Så här är man optimistisk. Men vad är man inte den här tiden på året? Så häng med, nu kör vi! För att se om iden har börjat röra på sig så startar jag den här dagen med ett pass på ett någorlunda idsäkert ställe. Mina hemmavatten består främst av bäckar och små åar och fisket sker antingen i viken eller maren utanför bäcken eller uppe i själva ån. Men fiskeperioden är nästan alltid kort och det gäller att smida medan järnet är varmt. Här har jag köpt från Kina, Temo. Jag tänkte kolla, det kostar inte många kronor. Jag hittade ingen jättebra i min lokala butik. Så att den här verkar ju smidig. Man kan ha vilken vinkel som helst. Och spöet ligger ändå lite nice där. Bra, vi testar. Den här såg ju aningen smäckig ut, men den kanske funkar. Vi testar. Jag har 22 uppsättningar spön då. Ett bottenmete utifall de är petiga i den här kalla vattnet. Det var 4,8 grader. Lite kallt. En så kallad chockgummitafs. Powergum tafs. Med glidande. Och en lättare feeder. Kanske 20 gram. Är inte så djupt där ute. 18 tafs, kanske 70 cm. En 10-ans krok. Och något att fästa räkan i. Jag har låst linan här i klippet.
så att jag är säker på att jag kastar på exakt samma ställe. Lika långt ut. Och sen har jag ett riktmärke på andra sidan. Så jag håller mig på samma område. Inte sprider ut mäsken för mycket. Speciellt inte nu när det är så här kallt i vattnet. Flötmetet. Har ett stickflöte här som bär lite mer. Bara för att jag metar både på räka och på lite lättare beten. Heldragen lina ända fram. Och här är det en 8-krok. För att få plats med lite grann på kroken man metar med stora beten. Får se vad som funkar. Jävlar, jag trodde det var för tidigt nu. Det så mycket. Nu är det kaos. En riktigt fin id. Oj. ...56 centimeter mina vänner. Det här är en stor fisk. Det här är en stor fisk. Kolla in den här. Va? Åh jäklar. Vi ska se. Kolla in här. 27,88. Yes!
Tjus! Där. Jätte. En id. Liten hona. Oj, fisk på bottenmetet. Jobbar 4 timmar. Liten. Det var en liten rackare. Vad var bottenmeter igen då? Bottenmetet har börjat ge. Det var 4 år sedan. Men det är kul. Jag vill få upp metet ut också förstås. Flytt på det här. Så. Det är inte riktigt de här vi är ute efter.
Gud. Den är så grov. Ja, sådär. Efter alla mikrober som har dykt upp här så här kommer det riktigt fint. Riktigt lika stor som den förra, men en okej fisk. Så. Kolla. Nej, för kort, bara 51. Och det innebär 18-14. Ja. En hona i alla fall. Långt mellan nappen, men nu så. Nej, det verkar inte som det går att få napp när man har kameran på. Vi stänger en stund. Har ett byte till majs helt plötsligt här. Det går direkt napp. En hyfsad hanne. Så, inget monster, men pigg kille. Sitter jag och gör annat när det nappar. Klantigt. Men där. Klassisk idrillning. Dunk, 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 dunk.
Ja. Till 1 och... Ja, kan väga 1 och 5. 1 och 6. Vad härligt att komma igång igen med det här fisket. Jag hade egentligen tänkt att hoppa runt på de platser som jag har varit och spanat in häromdagen. Men ja, får man en stor fiskerägg som första fisk så då vill man liksom kolla om det finns fler sådana. Så jag har blivit kvar här. Ja, lite trögt har det ju varit förstås. Långt mellan nappen emellanåt, men ändå förvånansvärt bra. Isen gick för ett par dagar sedan liksom, så ja, man ska inte klaga. Och 12 grader varmt så bäst idag. Härligt fiske. God morgon, god morgon. Idag är det idfiske på agendan. Och nu är det lite, vad säger man nu för tiden? Spothopping som gäller. Vi ska testa lite olika ställen. Och se om iden är hemma. Så häng med! Sådär, nu är man på plats. Här är lite annorlunda ställe. Här måste iden passera, så lite chansning är det. Inte så naturmysigt heller, men ja. Tanken är att bottenmeta här under bron. Vi får se om det kan vara någonting. Nej, ingen höjdare det här. 2 napp, inget mer. Men strömmen är lite skum. Ostliga vindar och när jag kom hit så kom vattnet från fel håll, från havet. Nu har det börjat strömma på. Och bilar. Och nappen hade jag när det började strömma lite sakta ner mot havet. Men problemet här är att det är grunt och ska vi se, 5 gäddbåtar har det passerat här, så att
ingen höjdare. Man skulle ha varit en vardag tror jag. Men det finns fler ställen. Nu packar vi ihop och så drar vi till nästa. Ja, så på plats på ett nytt ställe. En liten å som rinner ut i havet. Grunt, inte så strömt. Jag har fått en id här för 15 år sedan. Så vi försöker igen. Kolla här. Det blev ju ett napp. Fasen. Helt ärligt så trodde jag inte på det. Det såg så stilla och lugnt ut. Sådär. 53. Så. Lite iglar. Kallt vatten. Kul. En olekt hona också. Det båda ju gott. Jag var lite sådär att det kanske var lite tidigt. Ja, de står inte direkt i kö här, men får se om det dyker upp någon mer. Jag provade också att flötmeta. Trottade ner både bröd och räka längs mäskelinjen här. Men nej. Ingenting där heller. Men det är väldigt grunt som sagt. 60-70 cm lågvatten här. Jag tror jag hade ett napp på botten med en hajs här. Men ja. Jaha, inga stortag här. En fisk. Jag hade 2 möjliga napp senare också. På simningar möjligen. Det vet man inte. Men det är lite repris från när jag var här för 15 år sedan. En fisk.
kanske, eftersom det är så grunt, man kanske skulle ha fiskat senare på kvällen. Skymning. Vem fasen vet. Ja, men vi kör vidare till nästa ställe. Häng med! Ja, nytt ställe, nytt försök. Lite mer naturskön miljö kan man ju säga. Hoppsan. Jag trodde inte riktigt på det här heller, men här är också jättegrunt. Men bevisligen så finns det fisk här också. Yes! Inte åns största. Men liten och söt. Får gå tillbaka. Känns nästan utlekt. Skumt. Jaha, napp efter 10 minuter. Det betyder inte att man kan ösa upp dem. Lite chocköppning där, men ja, det finns fisk i alla fall och det gör ju att man kan köra vidare. Skulle väl haft flötmetergrejerna med mig, men de lämnar jag i bilen. Men vi kör vidare och se om det här kan ge något. Satt hårt inne den där. Är fisk i ån, men temperaturen har droppat, så frågan är om de inte är så hungriga. Vidar kan ju funka på det viset, eller vitfiskar generellt. Kan jag väga 1,5 igen då. Ja, dubbelt så många som på förra stället. Jag byter till lite mer diskret feeder också. Det var lite väl grunt här.
skulle kunna vara lite större faktiskt. Eller är den bara bråkigare? Ja, kanske. Ja. De känns utlekta. Ja, 1,6. Här var det kallt. 2 grader. Och fisken verkar inte gilla det här. Jag hade ju lite napp och fick några fiskar. Men sen har jag haft kanske 7-8 påsimningar. De har helt stängt ner. Jag ser att det är fisk som kommer upp i ån. Det är så pass grunt som man ser det. Men nej. Vitfisk och kyla. Inget bra när det går åt det hållet. Vi får se. Vi får väl ta nya tag. Ja, morgon på er. Nu var det dags för id igen. Dag 3. Här håller man i. Tempen har droppat. De varnar för 2 decimeter snö imorgon. Så att det är bara att smida medan järnet är varmt. Åarna verkade vara tröga igår och blev mer och mer trög ju längre dagen led och ju kallare det blev. Så att jag provar en havsvik här så får vi se hur det går. Häng med! Sådär, upppackad och klar. Jag var det som sagt en skärgårdsvik idag. Och med förhoppningen då att den här kylan som har kommit, att den inte ska påverka vattentempen lika mycket här. Och fiskarnas matlust. Så vi får väl se vad som händer. Nordlig vind. Lite besvärligt, men vi gör ett försök. När jag börjar fisket så brukar jag ta det lugnt med mäskningen. Jag vill inte skrämma eventuell fisk som redan är på platsen. Så jag gör några kast och ser vad som händer innan jag börjar mäska. Så där. Det tog inte lång stund. Men vad är det? En braxen. Ja, de är inte lika petiga de eller? Det var inte vad vi skulle ha, men fisk är fisk. Den här starka sidvinden gör det svårt att få tacklet att ligga kvar som jag skulle vilja. Jag har dragit upp flötet och precis så att räkan draggar i botten för att stoppa driften något i alla fall. Jag vill inte dra ner blyhaglen allt för långt ner för ofta så tar ridarna på vägen ner. Men klart idag verkar de ju inte vara på hugget i alla fall så vi får se hur jag gör framöver här. Men ja, vi får testa. Det kanske kommer lite lugnare luckor mellan vindpustarna. Oj, kom det en firre, men det här kan väl inte vara någon id. Kämpa alldeles.
liten brax. Så. Ja. Man får vara glad för det lilla. Var det ett napp eller var det inte? Knappt man tror det. Ursäkta. Men en i. Det var kanske inte de här vi hade förväntat oss. Men en id är en id. Är det en id som kan nappa, då kanske fler kan nappa. Vi håller tummarna. Den som väntar på något gott. Kanske lite större än den förra. Oj, plötsligt händer det igen. Äntligen en id av lite kaliber i alla fall. Vi kör stenhårt på botten. Som sagt, äntligen en id av lite kaliber. Jag tänkte säga en knottrig kille, men det känns som om det är en utlekt madam. Ja, det var en ruggig dag. Det är, ja, vad blåser det? 7-8 sekundmeter i byarna och 4 grader varmt kanske. Och inte så mysigt idag. Men det är mete. Man får passa på om det kommer snö imorgon. Jag har kört med 3 blyhagel på botten och ankrat upp det. Och fått både på räka och majs. Men det är långt mellan nappen. Men man ska inte klaga. Nej, nu blir det lite kaffe. Ja. Det är otroligt långt mellan dem, men man ska inte klaga. En och annan som ändå orkar gapa. Den här är ganska fin. Ja, samma storlek då. 1,8 ungefär.
Det betyder att den jag släppte i tidigare här, den var ju kanske 2 kilo. Men ja, så är det. Hopp, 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 hopp. Det är så dåligt med fisk här inne så gäddorna kastas efter räkbitarna. Ja, du. Ja, han högg. Det var fasen. En räkgädda. Hej med det. Upp. Ja, det är ingen barnlek det här. Nu är det 3 grader. Vinden har ökat. Man är väl inte riktigt klok, eller? Nej, nu får till och med jag ge mig. Ja, men alla ni som fiskar, ni förstår det här med att hemma i soffan, det får man inga fiskar. Men nu här ute får man knappt några heller. Men ändå, härligt att få fiska en hel helg. Och tack för att ni har varit med mig och kollat in de här idförsöken. Det lyckades ju rätt bra i början. Sen har ju vädret ställt till det lite, men ändå, jag är supernöjd. Tack för att ni har kollat. Vill ni se mer mete? Kolla där. Annars kommer det fler filmer framöver. Ha det gott!